Ja, nu ska jag försöka ett nytt konstförsök här med att måla med, det blir en skäggmålning. Det här är min pensel. Ja, men sen ska jag försöka ett självporträtt. Ja, men sen, då sätter vi igång här. Här har vi lite rödbetsjuice. Nej, vad säger jag? Rödbets... Ja, det som finns, ni vet, i... rödbetsburken. Men jag ska testa. Det kanske går åt helvete. Men det är värt att pröva. Minsan. Ska vi se, jag ska doppa. Som jag kan filma medan jag försöker. Nej, fan, nu droppar det. Ah, skit. Ja, det här är ju... Det har nog gått rätt många misslyckade försök innan jag får någon pejl på det här, alltså. Ah, trams, jävla skit. Det har varit en fail. Inte för mycket saft. Ja, då ska vi se här, utan att... hur fan ska man göra? Hur fan... Har inte varit vänligt på ryggen där, inte? Ska man försöka jämna ut så det blir mindre skugga. Tänka. Det blir skuggan utav näsan. Det var fan inte lätt det här inte. Nej, det var det minsann inte. Jag vet inte hur jag ska få till det här bra. Det blir en rent jävla skit. Värsta är att gör man fel här. Det går inte att sudda ut utan... Ja, det här är rätt ironiskt. Jag ska nu måla mitt skägg med mitt skägg. Ja, ibland måste man vara lite sjuk i huvudet för att göra nya saker. Eller hur? Ja. Håll med bara, ja. Då ska vi se här, för helvete. Nu ska jag bara hålla käften och försöka. Även om jag misslyckas ska jag vara fan stolt att jag har vågat mig på det här. Skiten. Nej, helvete, där gick min skäggtoff. Fan också. Jaha, då ska vi se här. Nu kommer det självaste flätan. Jag ska måla med min egen fläta. Men det... svårt. Fan. Mm.
Nej, jag vet inte hur fan man ska få till det här bra, men... Hårfästet där någonstans. Fan, vad svårt att filma också samtidigt här. Ja, jag räknar inte med de mest jävla verk, men nu blir det en ny fånig erfarenhet i livet här. Jävlar, kan mitt skägg ändå jävla skit alltså. Jävlar att... Jaha, nu ska vi se här. Men kom igen då. Jävlar. Ska jag få till den här. Jävla tjock. Ansikt då. Skugga. Ja, fan, det måste vara lätt att måla hår med hår, men nu är det hår med skägg. Jag tror aldrig i mitt liv jag skulle göra det. Sen undrar jag, vem fan har testat före mig att måla med skägg? Skäggborste. Ja, men så han, det där partiet måste vara mörkare. Inget politiskt parti, utan ett... nu kommer mina tala skämt igen. Utan ett valörparti, eller liksom ett litet parti, ett ställe där, som ni ser. Jajamensan. Det blir problem här att hur fan jag ska... Nej, nu släcktes den där min skärm också. Det var ju då sådär, mer rödbeta. Rödbetssaft. Eller saft är inte rödbetsvatten.
ska se hur det här går. Fan, det ser ut som en jävla svetteduk. Ja, den där som typ... de tror var Jesus avtryck eller någonting sådär. Jag är inte religiös, men... det var bara att komma tänkande på det. Jajamensan. Nu ska vi se hur... vad är det som fattas? Vad? Ah, skit. Nu behöver jag skita. Ah, ska vi se här. Nu fattar jag hur det går till lite grann med vattenfärg. Att man ska måla först på någon... alltså, där man vill att det ska bli en mörk fläck så målar man med mycket först och låter det torka. Sedan måla över eller något. Fy fan, det ser ut som en jävla trafikolycka. Helvete. Ja, inte fan vad skiten lätt inte. Fy fan. Nej. Så här blev det här jävla elände saset. Ja. Jag får väl nöja mig för den här gången. För det här misslyckandet. Jag får tvätta min penselskägg. Jajamensan. Hej då!